Hej och välkommen till det första avsnittet av Fokus parasport. Jag heter Hanna Isaksson och jag är projektledare på Parasport Sverige. Och I sju avsnitt har jag fått den stora äran att prata med kvinnor som på olika sätt arbetar med hälsa eller idrott för kvinnor och flickor med olika funktionsnedsättningar. Vår första gäst heter Maria Johansson och är ordförande för FQ, Forum Kvinnor och Funktionshinder, som är med och producerar den här poddserien. Välkommen Maria! Tack, Hanna. Varför startades FQ? och Varför behövs det? FQ bildades 1997, så vi firade 20-årsjubileum för några år sedan. Och det, det handlar om att, att samla flickor och kvinnor med funktionsnedsättning. Att visa på styrkan, men också kunna stötta varandra. Dela erfarenheter och jobba emot diskriminering. Vi är en cross organisation vilket jag tycker är helt fantastiskt och en av våra stora styrkor. Det betyder alltså att vi, vi håller inte på och diskuterar våra funktionsnedsättningar utan vi ägnar oss åt samhällsförändring för att alla ska kunna vara delaktiga på jämlika villkor oavsett kön och oavsett funktionsnedsättning. Vad är det för skillnad med att vara kvinna och vara kvinna med funktionsnedsättning? Vi är ju allihopa tjejer, eller? Absolut att vi är. Men det är ju ändå så att har man en funktionsnedsättning så finns det en del hinder, strukturella problem som inte andra tjejer och kvinnor stöter på. Det kan handla om Tillgänglighet på en rad olika sätt. Det kan handla om behov av stöd och hjälp kanske personlig assistans eller ledsagning. och En massa såna här saker som gör att vi... När vi, inte, när vi inte har de möjligheterna så så hamnar vi liksom så får vi inte tillgång till, till samma saker och det blir vi, vi blir inte jämlika. Det pratas ju mycket om intersektionalitet. nu för tiden. Har du så att berätta vad är det och varför är det viktigt? Mm. Att ha ett intersektionellt synsätt, oavsett utifrån vilket perspektiv man jobbar för jämlikhet eller och jämställdhet, är jätteviktigt. Därför att Om vi inte har det så riskerar vi att tappa en rad olika saker och det blir en felaktig problembeskrivning och då så kan vi heller inte hitta lösningarna. Om vi säger så här, om vi, om vi tänker att vi, att vi jobbar för kvinnors rättigheter men på något sätt utgår ifrån att, att kvinnor är en homogen grupp och inte tittar på åldersskillnader eller om det finns skillnader beroende på om man kommer ifrån ett annat land ifrån början från eller om man är född i Sverige eller inte bryr oss om att, att liksom titta på om det finns skillnader utifrån funktionsnedsättning så målar vi ju upp en, en falsk verklighet som inte riktigt stämmer. Därför är det så viktigt att, att titta på alla de delar som, som faktiskt påverkar livet. Och man pratar ju också om olika maktordningar. Det är viktigt att förstå att de här sakerna samspelar. Det är ju inte så att alla kvinnor har samma villkor och hamnar på, på samma plats i, ja, om vi tittar på när vi mäter ekonomi eller när vi tittar på hälsa. och sådana saker. Utan då är Det en massa såna andra faktorer som tillsammans med det faktum att vi är kvinnor påverkar våra möjligheter på de här olika områdena. Även om vi ska ha samma rättigheter så är det väldigt mycket som påverkar om vi har möjligheten att tillgodogöra oss de här rättigheterna, om vi får tillgång till våra rättigheter eller inte. Tycker du att vi har tillgång till de här rättigheterna? Vi kvinnor med funktionsnedsättning? Nej, det tycker jag inte. Först och främst så är det ju jätteviktigt att komma ihåg att kvinnor med funktionsnedsättning är ju definitivt inte någon homogen grupp. Men det finns ju strukturer som man kan se och som påverkar och som påverkar just utifrån att man är kvinna och har en funktionsnedsättning. och man tittar på olika mätningar och tittar på statistik så är det ju så att kvinnor med funktionsnedsättning hamnar lågt på väldigt många områden. Bland annat när det gäller tillgång till utbildning, tillgång till arbete vilken ekonomi man har, men också det här med hälsa. Och Då tittar man också på det här med onödig ohälsa. Alltså Hälsa som egentligen inte kan liksom förklaras med funktionsnedsättningen- utan andra faktorer. Det är det ena. Och En annan sak är ju att om vi jämför kvinnor med funktionsnedsättning, men män med funktionsnedsättning så ser vi alltså dels alla de här parametrarna som jag, som jag nämnde nyss, mm. men också det här att i vilken grad man beviljas behovsprövade stöd eller inte är också någonting som är en skillnad beroende på om du är man eller kvinna. Män får fler färdtjänstresor, får fler assistanstimmar har lättare att få anpassning om man behöver det för att kunna arbeta. Ja, och Så är det på, på egentligen alla områden. att Skillnaderna mellan män och kvinnor eh, finns där. Och eh, alltså Man blir dubbelt påverkad. Dels så är vi ju kvinnor och har... Eh, Sverige har kommit långt på många sätt när det gäller jämställdhet. absolut. Men vi är ju inte ett jämställt land. Mm. Eh, och Den ojämställdhet som finns... som säger- eh, Löneskillnader i hur man eh, tar ut föräldraledighet alltså, eh, i möjligheten att avancera och göra karriär. Allt, allt sånt. Eh, de skillnaderna berör ju också, alltså de gäller ju också kvinnor med funktionsnedsättning. Och Det är ju könsmaktsordningen som man pratar om. Och till det, Vi hör, vi hör att det är kvinnor, men sen har vi också funktionsnedsättningen. Och Även inom den gruppen så, så finns det könsskillnader. Så det, blir liksom, det, blir, det blir dubbelt, att förutsättningarna Påverkas. Det finns sånt vi behöver verkligen jobba med att undanröja för att vi ska nå jämlikhet och jämställdhet. Och man behöver vara medveten om det här för att kunna göra något åt det. Och därför är det så viktigt att ha det här intersektionella synsättet. När Man vill förändra, helt enkelt. Det som du tog upp förut blev jag nyfiken på. Att män till exempel får fler färdtjänstresor och mer assistanstimmar. Hur tror du förklaringsgrunderna till det ser ut? Hur går resonemanget på Försäkringskassan? Det är ju inget medvetet, gissar jag. Men hur tror du tänket är omedvetet? Absolut, Jag tror inte heller att det är medvetet. Men, men ett första steg för att kunna rätta till det är ju att synliggöra det för att bli medveten om att det är ett problem, att det ser ut så. Det är ju samma förklaring, eller många förklaringar som till alla andra könsskillnader vi har i samhället. Och det kan ju tyckas lång tid, men samtidigt är ju 100 år inte så lång tid. Och Det är ju först nästa år som det firar 100-årsjubileum från att kvinnor för första gången fick rösta. Alltså Den som har makten utgår ju från sig själv. Historiskt har det varit eh, män som har haft makten. och Det är klart att det har påverkat. Och det är därför vi fortfarande håller på och, och erövra och jobbar mot ett jämställt samhälle. Personer med funktionsnedsättning har... alltså Vi har inte kommit lika långt när det gäller den kampen som vi har gjort när det gäller jämställdhet. Och Det är klart att det, det samspelar. Det är inte medvetet, men på något sätt så, så finns den liksom synen på, på män och kvinnor. Och det finns där underliggande, utan att man tänker på det, men därför är det så viktigt att synliggöra. det. För att det självklart ska det ju inte vara så. Det finns ju ingen logisk förklaring, och det är ju diskriminering att det är så. så att, och som sagt Jag tror inte att det är medvetet, men däremot så behöver vi prata om och det, synliggöra det för att, för att de som fattar beslut eller sitter i såna positioner där man har den, den makten, också ser det här. Så att man kan bli medveten och jobba med det systematiskt. att det inte ska vara så det Sen finns det ju såna här saker där det nog är lite lätt att kanske fundera ut en, en förklaring. En undersökning nu är, har den ganska många år på nacken. Den är kanske 15 år. men Där var det väldigt tydligt att det var tvärtom när det gäller i vilken grad kvinnor och män beviljades bostadsanpassningsbidrag. Då var det istället stället så att det var kvinnor som fick mer än män. Och jag har inget vetenskapligt bevis för att det är så här. Men en tanke skulle ju kunna vara att det faktiskt handlar om att kvinnor både i högre grad kanske ansöker om just köksanpassningar som ofta är de dyraste bostadsanpassningarna. Då har vi en könsskillnad redan där. Att kvinnor lagar mer mat än vad män gör. Att det det fortfarande är på det viset. Men kanske också att det omedvetet finns hos handläggarna. Att, ja, men det är ju självklart. Hon är kvinna Hon behöver kunna laga mat. Jag tycker mig se ibland att kvinnor med funktionsnedsättning försöker erövra och få tillgång till de roller som kvinnor utan funktionsnedsättning försöker frigöra sig från. Alltså Mor, maka, yrkeskvinna. Att vi är fortfarande på det stadiet att vi försöker nå de rollerna, inte frigöra oss. ifrån jag, Har jag rätt i min iakttagelse? Rent anekdotisk. Jo, men visst är det så. Överhuvudtaget så finns det fortfarande en tendens att se personer med funktionsnedsättning som könlösa. Kvinnor med funktionsnedsättning definieras ofta först utifrån sin funktionsnedsättning. Det är liksom det första. Eh, I andra hand eh, okay, så kommer man på ett okej. Okay, det där är en kvinna också. Det här innebär ju naturligtvis att, att det, det finns en liksom, hos många eh, en önskan om att faktiskt få bli sedd som en kvinna. Och att vi, vi ligger en, en bit efter, kanske på vissa sätt, med att man vill att erövra det som andra vill göra sig fria ifrån. Så, så kan det absolut vara. Men framförallt är det ju så här också att den här könlösheten, den är ju farlig. skulle jag vilja säga. vilja På vilket sätt då? När vi inte ses som, som sexuella varelser så, så ses vi heller inte som... Liksom offer för sexuellt våld eller sexuella trakasserier eller för att vi skulle kunna leva i en relation som är farlig för oss eller osund. Och Det finns ju undersökningar som visar just det här att en kvinna med funktionsnedsättning som lever med en man utan funktionsnedsättning och det är våld i den här relationen så tar det längre tid för omgivningen att reagera och att börja ifrågasätta om det är någonting som kanske inte är så bra här något som inte stämmer. Något jämfört med en relation då där ingen av de här två i relationen har en funktionsnedsättning. Då reagerar omgivningen fortare. Vad kan det bero på? Ja... Vi jobbade mycket med en undersökning med flera organisationer i funktionshinderrörelsen där, där det här då blev väldigt tydligt. Där Vi gjorde en stor enkätundersökning om mäns våld mot kvinnor med funktionsnedsättning. Och just det här med den här längre tiden innan omgivningen reagerar... Alltså det, det vi kom fram till i våra analyser var att omgivningen har... Alltså vi har en tendens i samhället att, att glorifiera en man utan funktionsnedsättning som lever med en kvinna med en funktionsnedsättning. Att Han är ju ja. så fantastisk. Eh, så Det är liksom den bilden som etsar sig fast. Så därför tar det längre tid innan de här andra signalerna om att någonting inte är som det ska, når fram. Berätta inte det här för min man. Nej, precis. <laughs> Då kommer han att, att han är fantastisk. <laughs> Det är ju normer som, som styr oss, både vi som har funktionsnedsättning och andra, naturligtvis, och hela samhället. Så att, men det är viktigt att vara medveten om för att vi ska kunna förändra det. här. Tycker du att den övriga kvinnorörelsen har någonting att lära sig av kvinnor med funktionsnedsättning? Absolut. Först och främst att förstå att det är en del av mångfalden och ett sätt att vara kvinna på. Det är jätteviktigt. och att Kvinnorörelsen måste ju, menar jag vara för kvinnor av alla slag och vara en, en plats där man slåss för, för jämställdhet för alla kvinnor. Jag läste en artikel med dig där det pratas om olika handikapporganisationer som ska representera både kvinnor och män med funktionsnedsättning men att kvinnor ofta där också hamnar i skymundan. Mm. Hur kommer det sig att inte ens vi själva lyckas med detta? Ja, och Jag är ju en del av det problemet själv också. Jag har ju haft ledande roller i, i funktionshinderrörelsen. Och det blir väldigt lätt att man, man pratar om personer inte kvinnor och män eller flickor och pojkar. Och som jag tänker, varför gjorde jag inte mer? och ändå hade jag... Alltså, det är klart att vi jobbade med jämställdhet när jag hade de rollerna. men ja, jag kan tänka, Varför gjorde vi inte ännu mer? Men det är väldigt lätt att att hamna i att, att prata om hela gruppen eller hela medlemskåren eh, vilket självklart finns ett värde i också. Men man måste också se och synliggöra de skillnader som finns Exempelvis då mellan, utifrån kön. Och eh, det, ja, det skulle hela funktionshinderrörelsen behöva bli bättre på. absolut. Men, men det är ju också någonting som är ett, ett problem överhuvudtaget att det finns inte så jättemycket könsuppdelad statistik. och, och så. Men det börjar bli bättre. det börjar bli bättre med det. Just det här med könsuppdelad statistik, hur kommer det sig? Att det ser ut så? Kan du berätta lite mer om det? Alltså, det här är ju någonting som någonting håller på att förändras. Men det går väldigt långsamt, också sånt som FN efterfrågar. De efterfrågar statistik överhuvudtaget, men också då är könsuppdelad. Och Jag tror att det hänger ihop med den här- liksom könsneutrala synen som, som lever kvar. Och det får ju då effekten att man inte känner till att det är de här stora skillnaderna. Problem och felaktigheter som man inte känner till är ju svårt att göra någonting åt. Så Det är ju alltid första steget, att ta reda på hur verkligheten ser ut. För Då kan man fundera på lösningar, och sen kan man förändra. Vad ser du för lösningar? Vad vill du förändra? Så jämställdheten måste du jobba med dubbelt. Men vi måste också jobba med jämlikhet. Jämställdhet och jämlikhet hänger ihop och är varandras förutsättningar. Och Jämlikhet det handlar ju om att, att alla alltså oavsett diskrimineringsgrund, oavsett kön, oavsett ålder oavsett eh, funktionsförmåga, oavsett religion, sexuell läggning könsidentitet, eh, etnicitet, ska ha samma möjligheter. Det betyder ju inte att alla kommer leva samma liv eller kunna göra- samma saker, kunna men vi ska inte hindras av att vi- kommer därifrån eller att vi har den funktionsnedsättningen. eller, ja, utan Alla ska ändå ges samma möjligheter och ingen ska bli diskriminerad. Och jämställdhet är ju då att alla oavsett kön... att Det ska inte vara könet som gör att du är hindrad från att, att göra någonting eller att söka ett jobb eller att få en utbildning. eller att du har en lägre lön än din kollega som har samma kompetens och gör samma sak. Och de här två hänger ju ihop och vi kan ju inte nå jämställdhet om vi inte har jämlikhet och vi kan inte nå jämlikhet om vi inte har jämställdhet. Jag vet att du föreläst för 130 ungdomar idag, Maria. Ja, nej men det, var, det var morgonens uppgift här, digital föreläsning för 138-klassare. Och Det var via mitt arbete. Jag uh, jobbar med alliering, ett projekt som heter Allierad där vi uppmuntrar till att man ska alliera sig i rättighetskamper som man själv inte kanske är berörd av. Men alltså stå upp för varandras rättigheter och hjälpas åt att liksom, förändra de normer i samhället som gör att vissa utestängs. Hur reagerade kidsen på den här frågan? Ja. Idag var det en föreläsning bara. Eftersom den var digital så hade vi inte så mycket möjlighet att ha någon interaktivitet. Men vi ju ganska mycket ungdomar i arbetet då med det här projektet. och jag, jag känner mig rätt hoppfull inför framtiden, måste jag säga. Jag tycker att Väldigt många har en betydligt öppnare och mer inkluderande syn på, på den mänskliga mångfalden än hur det var när jag var ung. Härligt. Ja, det är jättehärligt tycker jag. Jag har en fråga till som är väldigt viktig. Mm. Vi inom parasporten inser själva att vi är sämre på att rekrytera flickor och kvinnor med funktionsnedsättning. Det är män och killar som dominerar i nästan alla våra idrotter. Inte alla, men förstås. Men i väldigt många. Min fråga är helt enkelt. Hur ska vi inom parasporten bli bättre på att rekrytera och fånga upp tjejer och kvinnor med funktionsnedsättning till parasporten? Åh, oh, vad spännande. Eh, dels så är det väl så att det här är ju inte någonting som eh, är unikt för er. Och Det är väl alltid, kan väl alltid kännas bra att veta att man inte själv ja. är ensam om ett sånt problem. Eh, men sen så tänker jag att eh, det finns ju ganska mycket man kan göra kring att fundera på vilka förebilder man eh, visar upp. Eh, vilka som får komma till tals. Vilka syns i era kanaler? Eh, material av olika slag. Jag vet inte om ni har någon tidning på hemsidan. Såna saker. Vilka är det man intervjuar? Vilka, vilka bilder visar ni? Vilka finns på bilderna som syns? Vilka är det som är ute och företräder? och berättar om att ni finns. Det finns väldigt mycket man kan göra eh, genom att börja kommunicera inkluderande. Det vore ju skrämmande om vi inte jobbade inkluderande. Jag tänker till exempel SVT-sporten vet jag att de har ju en mätning som hela tiden ska slå till om det är en viss procentsats män mer än kvinnor och tvärtom. Äh. Och att Om de har intervjuat tre manliga idrottare så måste de också intervjua tre kvinnliga. idrottare. Tänker du ett sådant system även för parasporten, där man blir mer? Noga med att mäta? noga äh. Inte? Ja, det var En person som sa att de kanske inte vill. Men Det tror inte jag på. Nej, det tror Inte jag på heller. För att det jag nämnde nu var det som syns utåt. Men sen också kan man ju fundera på hur tar man hand om de tjejer som ändå kommer. Känner de sig välkomnade? Känner de att de kan vara med på sina villkor? Eller Känner de att de hela tiden kommer lite i andra hand? Eller liksom... ja, vi vet ju att och inte bara hos oss det är parasporten- men att hos flickornas idrotter får sämre tider i hallarna. Ja, Precis. Alltså, och hur, hur är det med hur mycket pengar man satsar? Ja, men det finns väldigt mycket man kan göra för att rätta till det här. Innan vi avslutar idag, om du fick önska något- eller se en stor grej eller en förändring så om du bara kunde trolla, så skulle jag att vi tar ett jättekliv i jämställdhetsfrågan. Vad skulle det vara? Ja... Eh, jag är ju lite så, fast i jämställdhet för kvinnor med funktionsnedsättning. helt enkelt. Så är det ju. Alltså, vi måste på allvar börja utgå ifrån att personer med funktionsnedsättning ska ha jämlika villkor, kunna leva på samma sätt som andra. Och Då kan vi inte hålla på med det som nu sker med att dra ner på tillgång till hjälpmedel, tillgång till personlig assistans tillgång till teckenspråkstolk och så vidare. Och så vidare. Det finns väldigt mycket där vi tyvärr backar som vi behöver ta omtag i. Det är ju också så att ju När det gäller kvinnor med funktionsnedsättning så har vi ju två FN-konventioner, två av FNs så kallade kärnkonventioner att hänvisa till. Dels har vi kvinnokonventionen från 79, alltså mot diskriminering av kvinnor. Men Sen har vi ju då konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och när det gäller den här funktionshinderkonventionen så är den ju väldigt tydlig i vad staten har för ansvar för att undanröja de hinder som fortfarande finns för att personer med funktionsnedsättning ska ha